Och vi har alltså möjlighet att hålla ordning på saker och ting i de här. Alltså de håller saker och ting i en ordning snarare än att bara hålla dem i den ordning vi stoppar in. Och här har ni en egenskap till som är ganska rolig. Standard map. Den kan användas för att eliminera duplikat. Så man kan alltså använda standard map för att eliminera duplicerade element. Det är ett effektivt sätt faktiskt. Och de här använder man då, standard map och standard multimap, när man har databas av objekt i minnet. Till exempel, ni behöver hålla reda på alla textures som finns laddade just nu. Där är man typiskt en standard map. En multimap skiljer sig från standard map genom att den kan innehålla duplikat av element. Sen kan ha två element som likar andra eller fler. Men standard map, den har då som sagt med det här, att den bara kan hålla ett element av varje. Jag ska visa ett exempel här på hur standard map används i min engine. Min engine har en stor datafil som den läser med en massa sådana här environment-variabler. Som i princip innehåller spelarens bounding volume. Spelaren modelleras med en äggformad volym som används för kollisionsdetektering. Och den beskrivs då av en ellipsoid i rymden. Och här är ellipsoidens koordinater till exempel. Vi har här nere för demo-applikationen så har vi spelarens spawn points och spelaren tittar och så vidare. De där beskrivs som environment variabler. Poängen med detta var också att jag från början när jag utvecklade koden för detta så jobbar jag ihop med en kompis med som är fantastiskt duktig på det konstnärliga men som inte kan speciellt mycket om programmering. Och det där är ganska vanligt att folk som kan mycket teknik och folk som kan mycket konst måste jobba ihop när man jobbar med spel. Och då är det en bra idé att utveckla någon sorts sånt här interface där man slipper liksom hålla på och mecka i koden när man ska prototypa någonting. Utan man ska direkt att man ändra på lite variabler här. Så hela min engine styrs av environment-variabler av den här typen och av XML-skript för objekt. Och här är då, jag zoomar in lite grann på den här, så kan vi bara prata lite principiellt om detta, för den här är rätt mäckig, den här koden. Det här är alltså koden som egentligen alltså läser in, det sagt, vi har läst in den tidigare, men det här är koden som då behandlar den inlästa informationen från environment variable. Och den trackar variabler genom att den rekursivt söker mer i struktur. De här environment variablerna är uppbyggda så att, jag kan gå tillbaka en slide igen faktiskt. Bara titta på det lite snabbt. En sak jag skulle visa där. Nej, en till. Den. De här är alltså uppbyggda så att variablerna har en struktur i sig. Så här har vi engine player. Och då har vi en grupp variabler, engine player, som kan jobba ihop så att säga, som hör ihop. Vi har en grupp variabler som egentligen för engine i sig och en grupp undergrupp för varje variabel. Så. Och den här koden då som vi tittade på, vi kan få slides igen. Vad den gör är att den rekursivt söker sig ner i datastrukturerna. Nu ska vi se om vi var på rätt slide här. Den håller alltså ett antal variabel managers och variabler i sig, så söker den rekursivt ner. Och det gör den med standard map. Just standard map används här som en liten intern databas i minnet för att hålla reda på de här environment variablerna. Och det här gör att man dynamiskt kan slå upp variabler i runtime. Har en variabel ändrats så får man det nya värdet och så vidare. Det blir ett väldigt flexibelt sätt att styra sådana här saker om man till exempel vill hålla reda på gravitationen i spelet eller vilka texture maps som ska användas i terrängen. Nästa. Vi kan ta nästa igen. En annan sak som jag använder standard map till här. Återigen, så fort ni behöver lite data och så någonting. Textures, shaders och sådana här saker. Vilka shaders som finns laddade just nu håller jag reda på med en standard map just för att snabbt kunna slå upp dem när jag behöver dem till ett nytt objekt. För att vi ska försöka använda samma shader flera gånger istället för att ladda den flera gånger. Så tar vi slut på grafikkortet så ser det rätt riktigt. Ja, kan man nästa. Nu tänkte jag visa det här tricket här med standard map som är ett riktigt användbart trick. Och det är just det här att den inte kan hålla duplikatobjekt. Det vill säga, försöker ni sätta in en kopia på någonting som redan finns. Om två objekt
anses vara lika på grund av att likhetsoperatorn visar att de är lika. Ja, då kommer den, då kommer standard mapper helt enkelt inte sätta in det här andra objektet, vilket betyder att ni får alltså inte en duplicering. Det här kan man använda om ni har en mängd data och så vill ni ta bort allting som är duplikat av någonting annat och bara har unika element kvar. Så kan man använda den om det visar sig att det faktiskt är ganska effektivt att göra det med en standard map. Då kan vi se på nästa bild här nu att det här är en generell duplikateliminator som man kan använda. Den här koden kan ni stoppa in i er egen C++-kod. Det är alltså en templatefunktion, templateklass T, T, templateliminator. Då skickar vi in en lista och den passas med call by reference, vilket betyder att när den här koden arbetar på listan så skickar den tillbaka en förändrad lista till andra. Vi bygger en map som är en kopia på listan i princip som innehåller alla värdena, men eftersom vi sätter in saker och ting i den här mappen. Men mappen mappar ju T till T, det vill säga samma datortyp för sig själv. Och det är det som är tricket. Därför att vad vi gör här, vi sätter ju in ett element på plats som utsvaras av vad det själv är. Då kommer vi alltså i slutändan att få ut en mapp som innehåller element som är unika. Det vill säga alla duplikat har vi kan se. Och om vi sedan bara tar den här listan vi fick in, rensar den och stoppar ner alla elementen vi hade i mappen, så har vi blivit av med per duplikat på ett enkelt sätt utan att hålla på med en massa bökiga sökningar. Det visar sig att den här är hyfsat effektiv. Det går att skriva det här ännu effektivare, men det här är ett effektivt, något sådär effektivt sätt som faktiskt fungerar bra. Standard set och standard multiset. De här har också ganska mycket användbarhet i en grafikengine, därför att de här har den här trevliga egenskapen att de håller saker och ting i ordning. Du säger stoppa in någonting i ett set så ordnar det sig in i ordningen. Den håller sig sorterad så att säga. Det gör att insättning och uttagning i en standard set eller multiset är dyrare än vad det är i en länkad lista, för den måste ju göra något sorts arbete för att stoppa in det i ordning. Men poängen här är att de är snabba om man behöver data som dynamiskt kan uppdateras under körning och som du behöver göra mycket sökningar. De här är väldigt användbara till exempel när man renderar saker och ting. För att ofta när man renderar så har man algoritmer som antingen vill jobba till exempel bakifrån eller framifrån. Det som är närmast kameran eller det som är längst bort från kameran, så vill vi jobba i den ordning. Från kameran eller mot kameran. Och då har de här datastrukturerna mycket nytta. Det är precis det jag har använt. Och för att titta då på hur jag använder set och multiset så tänkte jag bara precis snabbt berätta om hur min engine här gör draw culling och draw passes, det vill säga hur jag gör för att eliminera objekt som inte ska ritas och sen slutändan rita ut dem. Rita ut dem som skulle ritas. Och jag gör draw culling på två sätt. Det ena är det grundläggande, view frustum based culling. Och då gör man ju på det här view frustum, alltså konen som bildas av kameran man tittar ut. Den här konen, den beskriver ju egentligen vad som finns i mitt synfält. Och jag ska ju naturligtvis inte skicka med några objekt som inte finns i synfältet till grafikkortet, för då kommer slutändan bara kassera dem senare. Så att för att spara, det är ju grundläggande egentligen algoritmen man måste göra för att spara kul i grafikmöten. Och det är inte så svår. Däremot, det som blir lite svårare och som faktiskt är ett av tricken i The Secret Sauce i många riktiga kommersiella game engines är hur man gör occlusion culling. Och occlusion culling, det handlar alltså om att dölja ett objekt bakom ett annat. Har ni kaffekannan här? På vissa synvinklar så är det inte kaffekoppen. Och då gäller det att lista ut det innan vi ritar kaffekoppen i onödan. För då kan vi spara krut i grafikkortet. Och det är precis det vi försöker göra. Det jag gör är att jag försöker använda en image space-baserad algoritm. Det vill säga att den här jobbar i själva bildrymden. Den försöker inte räkna på de tredimensionella objekten, hur de förhåller sig till varandra. Utan vad jag gör i princip är att jag ritar en förenklad bild av vad som ska ut i grafikpipeline. Och sen använder jag den för att göra testerna på detta. Och sen beslutar jag på objektet. Och nu får jag flytta de här igen, för nu är de i vägen för objekten. Men båda de här använder sig av standard set och standard multiset. I
de här algoritmerna så vill man behandla objekt i ordning från kameran. View frosting coolingen då, den bygger på, i min algoritm här då, bygger på ett quad tree. Jag har faktiskt fuskat egentligen, för att, ska man göra det här riktigt ordentligt i en tredimensionell värld så ska man använda sig av vad som kallas ett octree. Ett quad tree, den delar alltså in spelvärlden i egentligen fyra regioner. Och var och en av de fyra regionerna är i sin tur indelar fyra gånger till och så vidare. Det här är en datastruktur som kan användas för att väldigt snabbt söka igenom rymden för att ta reda på om ett objekt syns. Nu har jag som sagt förenklat detta för att jag tittar egentligen bara tvådimensionellt. Alltså vilka terrängsegment syns. Men det finns en anledning till det. Dels så blir koden för ett quad tree snabbare än vad det blir för ett octree, tree. Alltså man gör det här åtta gånger i rymden. Det andra är att det andra är också att den här motorn är tänkt som en spelmotor för en spelare som springer runt på en plan värld. Från början tänkte vi att vi skulle använda den till ett FPS-spel eller liknande. Och därför så finns det egentligen ingen mening med att stoppa in väldigt mycket komplexitet när det gäller att kontrollera den tredje dimensionen. Utan vad som syns så här i de riktningarna är mycket mer relevant än vad som syns i de riktningarna uppåt och neråt. Så att jag har förenklat det till att vara en tårtbit snarare än att vara en sån här kod. Okej, i alla fall. Den här quadtree-algoritmen då. Den används om vi tittar lite grann på koden här. Zoomar in lite kanske. Den använder sig bland annat av ett multisätt. View-frosting-coolingen använder sig av ett multisätt som representerar vilka objekt som har plockats ut för att synas. Multisätt måste kunna jämföra element. Och här finns en grej på den här sliden som jag vet inte på, det är detta. I och med att vi har pekare i detta multisättet så är det lite svårt att jämföra dem rakt av som de är. Därför att större eller mindre än operatorerna på en pekare kommer ju bara ge var de ligger relativt varandra i minnet. Vilket inte alls är relevant, för att vad vi vill jämföra är hur långt ifrån kameran är. Och då får man alltså skicka in det som är här som ser lite konstigt, det är funktionspekare. Som berättar. Det är funktionspekare som jobbar på pekarna här för att ta reda på dem. Det närmare eller längre framkammar än relativt varandra. Så det är det som kan se lite konstigt ut. Men i det fallet när vi har just pekar så måste vi också berätta hur gör jag för att jämföra de där objekten som är pekar på här. Och den här cooling-algoritmen nu. Än så länge, min engine klarar inte av rörliga objekt när det gäller den här view-frosting-coolingen. Vad jag gör är att jag bygger trädet innan engine startar och förprocessar allting. Och sen så görs det här. De här testerna under körningen. Så att den här byggandet av trädet det görs alltså som sagt offline, alltså innan motorn startar. Mina första experiment med occlusion coding, där gjorde jag faktiskt så att jag tänkte mig att jag har stora objekt ska dölja andra objekt. Och stora objekt, de innehåller ju någon sorts så att säga osynliga väggar kan man säga. Så jag skrev en ohyggligt komplex väldigt rörlig algoritm som letade igenom stora objekt och letade reda på var det fanns lämpliga väggar inuti dem. Som fick det här resultatet på en terrängkarta då, till exempel. Och de här väggarna då, de renderas ju inte utan de används bara för själva testerna på Fusion Coding. Det där fungerade bra, men det visade sig att det var inte speciellt mycket dyrare att faktiskt strunta i detta och bara rita objekten i sig. För när vi ritar objekten i den förenklade versionen som används för att kolla om de skiljer varandra, då använder vi en shader som är så billig att köra och en så låg upplösning att det faktiskt är lönt att göra. Och här är hur occlusion coding funkar i min motor, lite mer detaljerat. Här, det här bygger på den här bilden med reglerna som vi sa nyss. Här ser vi en bild som renderas. Den bilden innehåller information om var det finns väggar i de här bergssegmenten. Och ni ser, det syns lite dåligt på den här projektorn. Men objekt som är lite längre bort, de här har en annan gråskala. För gråskalan avgör hur djupt i bilden objektet ligger. Man kan säga att det här är ljusare än detta och det här är ljusare än det i sin tur.
Så gråskalan avgör hur långt bort objektet är i bilden. Sen använder man helt enkelt den här bilden, den här renderade bilden, till att testa de objekt som sen ska ritas med den riktiga tjejen här. För det är jättedyrt att rita dem, så ritar de i onödan så har jag gjort arbete i onödan. De ska ändå kasta senare. Nästa bild. Ja, och hela idén då för en utritningsloop, en 3D-möter, är att som sagt vi ska rita så lite som möjligt. Och därför så gör vi då occlusion-planning här. Och ritloopen här använder också standard sätt för att hålla reda på vad som är då, som sagt, närmast kanten. Och grundläggande ritloopen då, slutändan, ser ut så här. Nu gör vi oss först view thrust and cooling, det vill säga att den kollar vad som finns inom mitt vyfält. Kastar allting gärna. Sen ritar den lågupplösta versioner. Och den ritar flera versioner. Den ritar först den lågupplösta versionen, så skalar den ner den ett antal gånger. För det är så att vi kan använda den här nedskalade versionen här ganska ofta. Sen använder vi något som kallas för hierarchical occlusion mapping. För att göra den här occlusion curlingen. Och det är ett väldigt effektivt, ganska enkelt sätt att göra en occlusion curling när man då har gjort sådana här förenklade ritade versioner. Och sen ritar vi den slutliga bilden.